Vi står här med Cody Rocky som egentligen består av två delar. Det är dels Cody som är själva mikrokontrollen och sen är Rocky som är körenheten. Om vi börjar med att titta på körenheten så har den bandvagnsliknande hjul. Den har hål som går att koppla ihop med Lego pegs. Så det går att bygga vidare olika modeller med hjälp av Lego. Själva mikrokontrollen Cody består av tre stycken knappar. Det är en LED-matris, det är IR-sensorer och det är även en högtalare och en ljudsensor. När man kopplar samman de här två, då får man Cody Rocky. Och i Cody Rocky så har du en kombinerad färg- och ljussensor. Och som även då funkar som en avståndssensor. Och den här går att tilta upp eller ner för att då känna av avstånd men även också känna av färger. Ett kul sätt att använda Cody Rocky är att ta loss mikrokontrollen och bara använda Cody. Jag har nu kopplat till programmeringseditorn där jag har programmerat den att reagera tillsammans med en sprite. Så jag använder rörsensorn i kombination med accelerometern och gyroskopet. Så trycker jag på B-knappen här. Så ser ni hur jag med mina rörelser styr spriten i programmeringseditorn. Och det här är ett jättefiffigt sätt om man vill jobba med spelifierat lärande. Där jag programmerar den här som till exempel en fjärrkontroll till ett spel eller en spelkontroll.